så att jag kan börja levela upp YouTube och grejer. Så jag köpte en drönare för typ 20 lax. Större föremål på vägbanan, höger körfält och avstängd. Ja, polisen kom ju också. Och polisen kom nu. Simning, cykling, maraton och längdskidor. Klassiker. Och så behöver du göra det inom ett år. Nej men tjena på er alla goa gubbar! Jag har ett väldigt, väldigt fint namn. Mitt namn är Ben Mitkus. Och jag vet att säkert du som kollar på den här videon har ett väldigt fint namn. Angenämt, vad trevligt att vi har samlats här tillsammans med fina namn. Och ska avnjuta en dunderdag idag. Jag ska dra och hämta... Nu glömde jag, nu sket jag i mitt intro fullständigt. Men om du inte redan visste så vloggar jag varje dag i hela 180 dagar. Där man får följa med mitt liv, vårt liv, småbarnsföräldrar. Vi har ju graviditet, vi flyttar om typ 11 dagar. Jag tror det är 11 dagar kvar, eller 12 dagar. Åh herregud, vi har köpt ett hus. Så att, ja, det är mycket som kommer hända här framöver. Jag ska hämta mamma nu faktiskt. Hon är på väg hit. Jag tror hon har precis landat i Örebro här. Med tåget då. Den bara... Så jag ska hämta henne. Hon vill hjälpa till här hemma och packa lite och sånt. Och det är all hjälp uppskattas såklart. Jag har en lite tråkig nyhet för vissa. En väldigt rolig nyhet för de andra. Vilken jobbig grej va? Jag säger en sak här nu. Jag kommer göra det. Och vissa kommer bara fan. Och sen kommer vissa vara bara oh yes. Det är helt sjukt egentligen. En och samma grej egentligen. Men som ni vet så har jag tränat väldigt mycket golf nu inför en turnering som är dagen efter midsommar eller midsommarafton eller något sånt där. Och den turneringen, jag vet inte när den är ju väldigt snart. Och vi har bokat in att spela på samma bana som vi ska köra turneringen för att kunna komma in i banan. Och det ska vi göra idag. Så jag vet att det har funnits många kommentarer som har varit lite så fan, det är inte så kul, det är för mycket golf nu och sånt. Det kommer ju bli betydligt mycket lugnare efter turneringen. Men idag blir det kanske inte lika mycket golf som sist. Allt beror ju på hur bra jag är. Så om ni ser att golfsegmentet var inte så jättelångt. Ja, men då fattar ni väl att jag kanske var väldigt bra. Så att jag tycker att det var farligt att visa upp det liksom. Så det som gäller idag det är golf för min del. Jag ska bara hämta mamma. Och sen blir det att jag och Carolines pappa. Carolines pappas brorsa. För de två är tajta bröder och de har alltid liksom en sån här vem som är bäst mellan de två. Och hans brorsas tjej ska vi spela golf med idag. Och det blir hela 18 hål. Det vill säga att det kommer ta 5-6 timmar så jag är borta egentligen hela dagen. Och sen efter det här, fram de kommande dagarna, då är det ju att fokusera på packning. Det är min plan i alla fall att bara packa, packa, packa så att allt är klart. Så när väl flyttfirman kommer då är ju... Egentligen allting bara redan klart. De behöver bara flytta grejer. 12 dagar kvar. Alltså nu, jag vet inte om det är 11 eller 12 dagar kvar. Jag måste ta reda på det. 11 dagar kvar! Det är 11 dagar, det gick en dag plus nu för jag trodde det var 12. 11 dagar kvar och då lämnar man stan. Fy fan vad skönt. Mitt mål i livet har alltid varit att bo i stan. I Stockholm då. Jag ville bo innanför tullarna, ville... Liksom, det var min dröm. Och när man väl bodde där så kände jag så här. Jag kände mig inte liksom fulfilled. Det var inte liksom, that was not it. Och jag tror verkligen att det här är it. Att jag behövde komma in till stan och bo i stan för att inse att jag inte vill bo i stan liksom. Man ville alltid ha nära till allting och allt skulle vara bekvämt och allting sånt. Men sen så fattar man ju att man vill ha ett hem. Med en liten familj. Där alla trivs. Det är där man trivs. Och det finns ju massa hus här i stan. Men det tilltalar inte alls lika mycket. Det känns som att ett hus... Det behöver finnas lite skog, natur. Då är det hus på riktigt liksom. Annars är det bara liksom man har placerat hus i stan. Och de har typ ingen tomt. Ingenting. Och jättemycket insyn. Folk kan... Alltså, nej, det var verkligen inget för mig. Ja, vi får se. Jag har väldigt, väldigt bra känsla inför flytten i alla fall. Jag tror att det här är ett. Jag tror det här man verkligen landar och bara... Här kommer vi bo i minst 10 år. Liksom fattar jag och känner den känslan. Och bara så, okay, det här är vårt hem. Eller minst 10, jag tänkte så här, minst 15 år. Herregud, vad nice.
och känna så. Jag har ju verkligen de senaste åren, alltså ända sedan jag flyttade hemifrån, har jag flyttat en gång per år. Har aldrig vetat så här secured, bara så okej, här kommer jag bo. Jag har aldrig känt så, för att jag har alltid hyrt i andra hand. Jag har aldrig liksom ägt, och hyrorna har varit svindyra. Vad roligt. Jag har varit lite försenad här nu. Jag brukar alltid vara i tiden. Nu ser jag mamma sitta där på en bänk. Åh. Hon är så söt. Hon är så söt. Jag prediktar, mamma kommer komma in i bilen och prata ryska med någon på telefon. Prediction? Solid. Solid prediction. Om inte hon lägger på innan. Hon lägger på nu. Labas, labas, mamma. Labas, labas, labas. Labas, labas. Keep Kelvania. Ja, la bigare. Det ska skare. La bigare ska skare. Ska vända nu, kan du kan vända nu, kan du se. Nu gare. Kock ska vända nu. Normal vatten. Normal. Normal vatten. Är det nejuskor? Är det normal? Riktigt vattenkran. Från en riktigt vattenkran. Riktigt vattenkran. Ja. Nåpa. Mes galim nusipirkti daug buteliukų. Ne. Kokį 100 buteliukų. I biznį daryti. Ir įpilti vandens iš krano, užsukti, uždėti mitkus kran vatten, label, ir pardavinėti už 18 kronų. O tau 18 pirkai? Ne, už 8. Na, 8. Tai 18 dar pridė 10. Mitkus kran vatten. Jo. Nu, grinai, čia bus liūra folkį. Nu, kodėl liūra? Tai nieks ne liūra, čia kas nori, tas perka. Ai, kas nori, nes jie kitaip gali pats atsabim. Svarbiausia, kad tu, žinai, gražiai leibilą užsidarai pats savo mitkus, žinai. Na, ir viskas. Ir paprasčiausiai tu buteliukų tokiu nusipirki ir tik tai savo leibilą pasidarai. Na, suprantam. Ir žmogus, kas nori, tas perka. Na. Čia, žinai, nebūtinai. O kur tu radai tą? Nu, yra parduotuvė normal tokia. Ai, tai normal radai. Jo, yra parduotuvė ir jo yra pardavinėjami, va, tie vandenukai. O pantas, va, galima priduoti, va, žinai. Aš važiuosiu golfą žaist dabar. Mums yra užbukinę. Tai gal nori su Karolina važiuoti? Ne, Karolina nevažiuos. Nenori važiuoti? Ne, jie nenorėjo. Tai mes galim su Leliuku važiuoti, su ne važiuoti kartą. Kur? Į golfą. Ne, aš važiuoju, mes važiuojam 40 minučių, aš čia važiuoju su Karolinos tėtė, su Karolinos tėčia brolė. Aha. Elsklingen, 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 Karolina. Välkommen till... Välkommen farmor med helikopter. Farmor ska hämta helikopter. Ja, det står i en kartong. Helikopter? Det är min drönare hon har hämtat. Jag letade köpa jordgubbar, men det var så dåligt. Och jag sa till Ben, jag tog bara lite croissant och de här donuts. Älskling, ja, älskling. Hej, älskling. Farmor saknar dig. Farmor har kommit. Så typ 2019... Tror jag att jag fick något så här impulsköp. Jag bara, jag ska fixa drönare så att jag kan börja levela upp YouTube och grejer. Så jag köpte en drönare för typ 20 lax. Och jag har använt den en gång. Och sen har den bara legat hos mamma. Men nu tänkte jag att jag ska börja använda den. Så här har vi den. Vad är det för modell på den här? Ja, jag vet inte. Det är DJI. Det är fan... det är den kameran jag filmar med också. Vad roligt. DJI. Så kontroller och allting. Ja, men vad roligt. Jag tänkte att det här ska man kunna kanske åka runt i huset. Inte i huset, men det är ju för fan natur där borta och sånt. Så att det blir riktigt, riktigt nice. Då har man en drönare här igen. Ni ser, jag har ju en hel del prylar som bara ligger annars. Så att, ja. Blir det så att den här inte kommer till användning sen så får jag väl sälja den. Men det är bra att ha. Ja, säg hej då då. Jag ska dra. Det här är min golf fit idag. Supersnygg. Four! Nej. Hole in one! Ja, så ni ska mysa här med Nio, lilla Nio. Hej då. Aj. Det gjorde ont ju. Ja. Han aktiverade din chakra, kronchakra. Ja.
There's always a reason. Han aktiverat lite. Han aktiverade hjärnceller till mig. Nu är jag helt redo att spela. Du bara ringa mig om det är någonting. Ja, du, vi har fastnat i någon trafikolycka här eller någonting. Vi kom bara ut på motorvägen, sen är det stopp. Större föremål på vägbanan, höger körfält avstängt. Ja, polisen kom ju också. Och polisen kom nu, vet du. De har ju knappt kommit förbi oss. Det är väl något som har hänt. Ja, det är det ju. Det är inga problem. Nej, men då vet ni. Nu kommer en bärgningsbil här. Det är lite tajt med tid för oss, men vi ska försöka hinna. Vi har 42 minuter tills vi ska slå ut. Och det tar 40 minuter dit, va? Ja, 30. 30. Ja. Då får vi se hur det här går. Askersunds golfklubb. Det är perfekt väder också, ifall det inte börjar regna då. Jag känner hur det börjar dugga nu. Det börjar regna. Ja, får vi se om man har otur idag med vädret. Nej, hörni, det har regnat nonstop här. Oskar sönder. Och vi kör ändå. Har till och med sån här grej på väskan. Ja, det är inte det bästa väderförhållandet faktiskt, men ja, vi kör på och så får vi se. Kanske lägger sig. Men nu har vi ändå varit ute i en och en halv timme och det har fan inte blivit bättre. Vi kör vidare. Så jag kommer nog inte filma så mycket nu för att jag har kameran i väskan. För den är inte vattentät. Då är man hemma nu efter en fantastisk golfrunda. Vi har the women in the kitchen. Yes. Det blir väldigt, väldigt bra det här. Tacos blir det ikväll. Ja. Vad gott. Idag på golfen. Jag har ändå ett solid mindset. Jag kunde hålla mitt smile uppe och liksom så här. Okej, jag spelar dåligt liksom. Men herregud vad dåligt det gick. Det var ju på den nivån att jag ville börja gråta. För att, alltså jag är lite så här, jag har aldrig spelat så här dåligt någonsin. Jag har nya klubbor. Jag liksom så här, det har gått helt okej på ranchen, men jag tog en golflektion igår. Mm. Och han ändrar helt på hela mitt slag. Mm. Och så sitter det inte. Jag sköt bort, jag tror 20 bollar sköt jag in i vattnet. Jag kom, det var flera hål. Jag kom inte ens förbi damtin på första slaget. Nej. Och där damerna börjar. Jag bara står där och de bara, i början var de så här, det blir bra. I början. Och sen till slut så sa de inget så här, de bara så här, men jag tänkte bara säga jag är så dålig, de får vänta så länge på mig. Ja, men du är ju faktiskt inte jätteruttig ute på banan. Nej. Så jag är en ranch warrior. Ja, men det är du. Faktiskt än så länge, men det får man ha överseende med. Och sen tror jag, vet du, om jag känner min familj rätt, anledningen att de blir tysta. Därför att de vet att så här, det blir lite bättre att vi kommenterar någonting varje gång. Nej, så jag har 25 i handicap har jag. Jag har inte höjt mig än, men det kommer säkert. Men idag spelade jag som en 47 handicap. Det vill säga nybörjare. Legit. Man tar ju grönt kort och så blir man till 47 handicap. Så det var jag idag. Sist vi spelade så var jag 33. 35 har jag varit, 36. Så jag spelar inte ens i mitt handicap nu. Men det som det. Det regnade som fan, det var jättejobbigt och det åskade och jag varit jätteblöt och allt det där. Men det var ju samma sak för dem också. Men jag tänker att jag ska hoppa in snabbt i en dusch nu. Ja, maten är nästan klar. Ja, jag duschar jättesnabbt. För att Ja. De bara sa, vi drar hem nog, vi avbryter efter 10 hål. Ja. För det regnade och åskade. Men sen från ingenstans bara solen, precis när han hade sagt det. Han bara, vi kan fortsätta. Ja. Du bara, jag avbryter gärna idag. Jag tänkte, jag avbryter gärna faktiskt, det gjorde jag. Yes. Vi kan lite dinner time. Visst. Vad gott. Dinner time. Rödbetor på tacos. Ja. Yes, det är Lithuanian style. Ja, verkligen. Man ska hitta lite roligt. Så. Så kolla mamma. Kommentera om du också äter rödbetor på tacos. Exakt. Det kommer inte finnas en enda kommentar. Jo, det kommer vara stödkommentarer tror du det. Så här, några som skriver. Jo. Ibland. Ja, men vi gör väl också det. Ja. Så, sen. Ost. Nej, kolla. Nej, ost. Så här. Ah, du lägger så. Varför gör du ost?
Mm-hmm. För att det smälter. Och då tar du det på den varmaste källan. Så. Yst. Ja. Yst. Sen tar du det här. Lök, paprika. Sen tar du majs. Viktigt att du tar majs tredje gången. Majs. Och du hittar på. Sen gurka. Sen, du tar ju du tar det du vill så, ha, Lina. Tomat, avokado. Mm-hmm. Jättemycket mat. Det är bra. Man måste ju äta så att det blir bra. Sen så. Sallad. Du vill ha rödbetor kanske? Eller? Ja. Mm. Sen tar du den här. Tacosalsa. Och sen tar du gräddfil. Mm-hmm. Så. Och sen blandar du allting. Mm-hmm. Kniv och gaffel. Kolla. Sen tar du brödet. Det är ett bröd också, älskling. Självklart. Tack, vad snällt. Tackar. Så. Så gör du så här. Så. Mm-hmm. Som lite kuvert. Så. Mm, så. Så. Sen tar du den här. Mm-hmm. Och sen andra över. Mm-hmm. Över. Så att det blir tajt. Mm-hmm. Sen kollar du här inne. Och då tar du och stänger den här inne. Där. Så att du tar där exakt och trycker. Mm-hmm. Och sen här nu. Du fyller på. Okej. Okay. Smart. För då blir allting blandat också väldigt bra. Ja, det är sant. Det här är faktiskt väldigt, jag har alltid gjort så här sedan jag var liten, och blanda först. Det är din recept? Nej, jag gör det så här jag också. Jag viker lite annorlunda dock, mm-hmm. Gör jag. Men jag tycker att det är nice att göra själva den här först, för då kan man göra ett bröd och sen kan man äta lite tacochips också. Mm-hmm. Med det man har på tallriken och så här. Ja, räcker det, eller hur? Ja, ja. Skål! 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 Vilken bra idé varit att ska äta tacos. Ja. Har ni haft det trevligt? Mm. Har ni ju varit roligt att träffa ni? Ja, vi har varit i stan. Mhm. Mm-hmm. I stan? Lite på konstställe. Mm. De har ju open art. En grupp människor som dyker upp från vattnet och står så här. 10 personer så här från vattnet. Mm. Är det nu? Ja, de har open art. Ja, vad roligt att du får se den. Örebro, det är riktigt konststad. Ja, det var det olika konstnärer och även, jag vet inte om det till och med är privat. Personer som är intresserade av konst som kan få ställa upp och skicka in bidrag och sådär. Mm. Och så kan man få en liten karta över Örebro. Och så kan du gå runt och titta på alla sevärdigheter och statyer och konst. Jag har aldrig haft så här. Nej. Jag låg i soffan här och det lät som att någon så här höll på med en dragkedja framför mig. Så jag tänkte, vad fan är det jag har vid soffan? Så kollade jag och så märker jag att det är i mitt huvud. Inte så. Vad fan? Nej! Jag orkar inte med sånt där. Det är säkert bara vatten, älskling. Har du fått så någon gång typ när du har badat i havet eller att det slagit in vatten? Då är det bara att göra så här. Nej, de måste trycka så. Så. Hur ska man göra? Kan du inte testa hjärtat? Ska jag prova? Ja, är det rätt öra nu? Nej, men folk kommer klippa ut sånt där till TikTok och bara så här. Vad håller de på med liksom? Vänta! Funkar det? Det funkade! Det funkade! Är det sant? Va? Det är borta! Det är det! Det funkade! Det? Är det sant? Det är helt borta! Nej, vad roligt! Ja. Jättekul! Då har vi faktiskt en MVP-intervju här. Ja. Vart fick du lära dig det här? Det är en gammaldags process. Som man, alltså på det, jag skojar inte, det funkade. Ja, det är gamla tiden. Jag vet inte, mina föräldrar lärde så. Då man klickar så, du vet från stranden när du kommer från vågorna och kom vattnet in. Så då direkt man står så här och med ena så här. Och det funkar. Till exempel mina bröder. Jag är chockad faktiskt. Mina bröder kan de vet exakt. Så det är ingen nyhet för oss. Det är bara du som den här generationen visste inte. Till nästa jag fick aldrig veta. Nej, det blir gå till nästa generation. Ja. Jätteroligt. Det här nu vet ni vilket jävla lifehack det var. Jag ser typ fram emot att det händer för mig någon gång så att jag får testa. Aha.
att jag får vatten. Kom, vi går till badrummet. Jag ska hälla vatten i dig. Nej. Vill du inte prova? För nu vet du hur det blir av med det också. Inte frivilligt. Nej, men okay. Någon gång så här, när man verkligen känner bara fan, jag har vatten i örat, och så kommer man på det här. Mm. Då ser jag fram emot att testa. Okej, jag ska utmana dig som kollar på den här videon nu. Vi ska köra att man inte får blinka. Och vi ska se om du vinner över Ben Mitkus. Okej, så gör dig redo. Den som blinkar först förlorar. 3, 2, 1, då kör vi. Åh, nej, där. Får vi se, kommentera om du vann. Och kommentera inte om du torskar. Vi ska i alla fall köra en dagens fråga här. Så att jag tänker att dagens fråga. Skur, skur. Kommentera om du undrar någonting. Oj, vilken allsång det var här. Så dagens fråga kommer ifrån Ben 8402. Shoutout till dig. Hej, hade ni kunnat tänka er att köra Vasaloppet i år? Hade varit superkul, för då kommer jag möta er. Jag bor nära målgången. Snedstreck Kelvin. Ja, du ska ju köra Vasaloppet i år. I år, ja. Mm. Absolut. Högravid. Men det är ju bra. Åh, herregud. Ska inte du göra det? Nej. Vadå då? Nej, men jag kan ju knappt gå i trapp. Men Basa, du är på skidor, du glider ju bara. Nej, om du det är väl inte så jobbigt. Kör och kälke. Ja, men det är skidor. Du glider ju bara. Jag trodde Vasaloppet var jobbigt. Men tydligen så är jobbigt. Du åker ju nedförsbacke hela vägen. Nej. Är det inte? Nej. Din min pappas kollega. Brorsa idag, han har gjort Vasaloppet. Visste du det förresten? Nej. Nej, nu vet du det. Ja. Han har gjort det där som du vill göra. Att han har gjort en klassiker. Klassiker har han gjort också. Ah, mm. Så han har gjort liksom väldigt mycket grejer. Han har åkt Vätternrundan och han har gjort det liksom. Mm. Mm. Och, men han sa att Vasaloppet var jobbigt faktiskt. Ja, alla jag pratar med säger att Vasaloppet är jättetufft. Och framförallt om det är lite att snön är lite blöt. För då blir glidet så dåligt i skidorna. Mm. Så man måste vaxa skidorna hela tiden. Och har du dåligt vax, då är du still. Då kommer du knappt framåt liksom. Mm. Så att det är väldigt mycket med väderförhållandet också. Och ja. Även att det är väldigt, väldigt tufft när det är många minusgrader. När det är väldigt kallt. Jag tror inte vi ska köra Vasaloppet i alla fall inom kommande år här. Jag tror först och främst blir det att springa. Caroline får lite fotmassage här. Ja, fotmassage. Pregnant massage. Pregnant privilege, eller vad pregnant jag säger. Privilege. Ja. Inte Vasaloppet på ett tag. Först springa. Du ska haka på maraton. Du ska springa. Och sen tror jag att vi kanske introduceras för cyklar lite längre fram. Mm. Men jag tror faktiskt helt och ärligt. Och eventuellt simning. Jag tror att jag kommer nog vilja göra maratonet. Och när jag har gjort det, då kommer jag satsa på klassiker. Och det är cykling och simning. Efter. Om jag inte minns fel nu så är det ju simning, cykling, maraton och längdskidor. Klassiker. Och så behöver du göra det inom ett år för att det ska räknas. Ska se vad det är för något. Om du hade rätt. Damklassiker. Det där är damklassikern. Ja, det är det jag ville kolla till dig. Ja, och sen är det ju... Okej, här. Det är skidor. Mm. 30 kilometer. Mm. Vasaloppet. Mm. 30 kilometer. Nattvasan. Mm. 30 kilometer. Kristinaloppet. 30. Jaha, det här är eller. Du måste göra någon av dem. Mm. Då kan du lika gärna köra Vasaloppet. Mm. Cykel. Tjejvättern. 100 kilometer. Simning. 1 kilometer. Vad fan, det är inte mycket. 1 kilometer. Nej, det är ju jätte... Nej, men då vill jag göra en riktig klassiker. Löpning. Rosa bandet-loppet. 1 mil. Nej, men då vill jag göra en riktig klassiker, tror jag. En riktig klassiker däremot. Mm. Skida 90 km, cykla 315 km, simma 3 km och springa 30 km. Mm. Ja, under ett års tid. Under ett års tid. Men fan, springa 30 km, det är ju hur enkelt som helst. Ja, du behöver ju göra det på ett lopp.
tror jag. Aha, det måste vara ett lopp. Du kan inte så här göra det själv. Nej. Utan det måste vara registrerat att du har deltagit. Men jag tycker liksom springa 30 kilometer är så mycket lättare än 315 kilometer cykling. 30 kilometer, det gör du ju liksom på, ja men det kan du göra på typ 3 timmar. Cykla 315 kilometer gör du inte på 3 timmar. Nej, det gör man nog inte kanske. Det gör du inte. Nej. Då måste du cykla 100 km i timmen med en cykel. Det gör man liksom inte. Elcykel. Ja. Mm. Nej, men en klassiker hade jag velat göra. Ja. Så klassiker ska vi göra. Mm. Vill du också göra klassiker, mamma? Jag vet inte. Vem vet då? Vem ska jag fråga? Du har lite tid att tänka på det i alla fall. Ja. Det vore kul. Du känner ju Oksanas kille där. Du kan få löpteknik också. Ja, det från Pelle. Det är jättebra. Det är min löparcoach. Mm. Det är mammas kompis kille. Mm. Så kan jag springa med honom. Nej, men det hade faktiskt varit roligt att göra en klassiker. Vad tycker du om min löpteknik? Så här springer jag. Fantastisk. Helt amazing. Det är som att är klart med löpningen, sen kommer hem ändå. Ja. Man seglar, det är samma sak när man seglar efter 3-4 dagar, kommer hem. Och förfarande, det varierar lite. Exakt. Ja, jag kan tänka. Det är som när man åker skridskor, så kommer man hem och så glider man i köket liksom. Jättebra tystnad i stund. Det är såna koppling till alla som tittar. Jag ser dig. Namaste. Namaste. Exakt så. Shout out till mamma. Ja. Shout out till namaste. Jag ser dig. Namaste. Och ringen körde jag på. Konnichiwa. Nej. Det är det enda ordet. Jo, det är sant. Det är sant. Yeah. Jag ska alldeles strax gå och lägga mig här nu. Jag har faktiskt varit lite så här illamående typ. Jag är väldigt, väldigt trött. Så det kanske är det egentligen. Men ja, det blir allt för idag i alla fall. Tack så jättemycket för att du kollade. Vi ses igen imorgon. 18.00. Så det gick jag tillför. Så jävla bra så länge.